Han är så himla vacker. Köttfulla hund. Hur kan man vara så vacker? Jo, det går. Jag undrar hur man kan bli att ha så fina ögon och hans nos. Alltså, allting är bara snällt på honom. Ingenting är elakt eller så här. Vad det är gott. Vad det är gott. Nu börjar jag.